så. Jag hoppas vi har koll på läget. Startbilen blinkar, det är mindre än minuten kvar. Som Hans Gillinskog alltid sa, pengarna ska fördelas. Vi är framme vid upplösningen vad det gäller V75, V5 och dagens dubbel. För nummer 2, Mamba. Mikol, min rodda är mycket kvick i inledningen. Här kommer 5K, packa banana upp på utsidan. Och trycker till 3K med Brodda. Som dock håller täten, trycker vidare, gör 5K, packa banana som då galopperar. Ner bakom ledaren, 6 i Nutshell. Det är 3K med Brodda och Stefan Persson som i snabb öppning har tagit hand om befälet upp till 500 meters passeringen följt av 6 i Nördköl. Sedan är det i andra spår Back Simoni. Vi kommer till halvvarvet snabbast idag. 1.08,3. Diskvalificerad nummer 5, Copacabana med Kim Eriksson. 1.08,3 första fem förledande. 3K med Brodda som då får strypa tempot här fram i täten med utvändiga. 7 Back Simoni, andra par 6 i Nördköl. Sen har vi där längre ner på innerspår 1 Real Star som är trea på innan. Attacken kommer då ifrån 11 Global Tailwind först till tredje. Sedan i andra spår 9 Payet upp till 1000 meter där. Nu stannar klockan på 11,9. När nummer 11 Global Tailwind går en stark långsida är framme som 2-3 någonting här inför slutsvängen. 3K med Brodda leder fast i ryck på ledaren med massvis och kraftig kvar också. 6 i Nördköl. Jobbar vidare, gör utvändiga 7 Back Simoni. Kommer här in på upploppet, 3K med Brodda leder. Global Tailwind nu på utsidan, fast fortsatt 6 i Nördköl i ryck på ledaren med 3K med Brodda som leder. Global Tailwind går i närkamp på utsidan. Nu kommer en sen lucka för 6 i Nördköl. Global Tailwind har knäckt korn med Brodda, men här kommer 6 i Nördköl. Invänd återkommer 3K med Brodda. 3K med Brodda kommer tillbaka invändigt. Han är nummer 11, Global Tailwind, och det är 11 Global Tailwind. Han får med sig en seger i Jocke Elving. Vann ju också mot elloppet inledningsvis. Global Tailwind gör en mycket strong insats när han jobbar sig fram och avgör sista biten. Eskild. Ja, en rejäl insats. Gynnsade det stenhårt tempot inledningsvis. Tredje på utvändig gick på den bortre långsidan. De är trötta till slut den sista biten, men han kämpar till sig segern. Sen ser ju nummer 3 Kolby Borda väldigt bra som tvåa. Och nummer 9 på ett bra spurt från 4. Innan samlade intryck så här, Stefan, efter att ha tittat på upploppet ett par gånger. Ja, det blev jag. Upploppet var ju jätte... Jag trodde nästan hon kontrade tillbaka sen, nummer 3, Korn med Brodda. Men då blev han ytterligare en kontring till och nummer 11, Global Tailwind. Och de är ju för otroligt bra de där två. Nummer 6 i Nördköl, han får också godkänt för sin tredje plats där, och precis som Eskild sa, bra spurt med 9 på ett. Men det var bra löphuvud på Global Tailwind, och kul för Joakim Elving och Rickard den skogen. Kan det vara så att han nästan tog fatt när han såg i Nördköl sista biten och kom tillbaka utav den anledningen? Ja, det är inte helt omöjligt alltså. Ja, vi är i mål. Det blev 11 Global Tailwind, Rickard Skoglund, Joakim Elving som avslutar den här
tävlingsdagen. Något att tillägga från loppet nu när du sätter på upplopp, Eskild? Jag tycker det var en bra sammanfattning, bra position utav de fyra främsta och nummer ett, The Real Star, gick i mål med spadig kraft och även den hästen visade bra form. Vi gör så, men om vi väntar in resultatet här, att vi tittar till vad det gäller V75-omgången i sin helhet och så återkommer vi med resultat och en liten sammanfattning av dagen strax.